Hej och varmt välkomna till ännu en intervju med en forskare här på Uppsala universitet inom funktionshinderområdet. Vi har ju en serie med såna här forskarintervjuer som vi kallar för I soffan med. Jag heter Therese Fridström Montoya och jag är föreståndare för Centrum för forskning om funktionshinder, och det är jag som har den stora äran och glädjen att få genomföra de här intervjuerna. Och vi gör ju de här intervjuerna därför att det finns mycket spännande forskning som händer på Uppsala universitet, och det brukar vi försöka förmedla genom öppna föredrag som är öppna för allmänheten. Men för de som inte har möjligheten att vara med på de här föredragen så tycker vi att det också är trevligt att just få berätta, förmedla om spännande forskning med forskarna i ett mer direkt samtal. Och idag så har jag med mig Eva Randell. Vill du berätta, Eva, vem du är? Vad har du för bakgrund? Jag är socionom sedan många år tillbaka och jobbade med barn och familjer inom socialtjänst, inom skola, jobbat på behandlingshem. Och sen började jag undervisa 2006. Och forskningen började väl 2010 någonting. Ja, okej. Och har du sysslat med samma typ av forskning då hela tiden? Eller har det sett lite olika ut? Ja, det har sett lite olika ut, även om det alltid har varit barn, ungdomar eller familjer. Ja, okej. Och idag har vi ett barn med oss här i soffan. En liten Alice har vi med oss. Alice. Ja, berätta, varför har vi en docka med oss? Alice är en så kallad Real Care Baby, alltså en babysimulator som väger som en 2-3 månaders bebis, som man kan programmera på många olika nivåer, från lite gnäll till ganska mycket gråt och behov och så. Den signalerar liksom alla behov som en bebis kan ha. Den är hungrig, den har kissat på sig, man behöver byta blöja på den och den behöver rapa. Jaha. Och sover och gråter och så här, och då har den sensorer på kroppen. Så att den känner av om man håller det på rätt sätt och man kan tillgodose alla dess olika behov. Då. Ja, men hon är inte igång nu. Det är inte hon är tyvärr inte igång, så vi kommer inte att höra någonting. Nej, jag förstår. Men du har ju med dig henne då av en anledning. Ja. Därför att du hade ett föredrag som hette att vara eller bli förälder när man har kognitiva svårigheter. Ja. Och där den här dockan fyller en central roll. Ja. Berätta. Anledningen till den här studien var ju att det är ju väldigt mycket tonårsgraviditeter bland ungdomar med IF. Och vi ville hitta ett sätt att försöka förebygga det på något sätt. Och genom att ge kunskap så att ungdomarna själva ska kunna fatta beslut. Så att det inte bara ska bli graviditeter utan att de ska veta själva när och hur. Och då är det ju så att bara ge kunskap genom att läsa eller prata ger ju liksom inte tillräckligt. Nej. Och då ville vi prova om man kan kombinera den här teoretiska kunskapen med handhavande av den här Real Care Baby. Okay. Och då fick ungdomarna ta hem Real Care Baby under 3 dygn. 3 dygn? 3 det är en dygn. Ganska lång tid. Det är en ganska lång tid. Och det var nog inte alla som klarade alla de här 3 dygnen heller. Nej, men det var en del gjorde det, och då fick de otroligt värdefulla erfarenheter. Vad tog de med sig då, ungdomarna, från det här? Vad visade liksom studien? Studien gick till på det här viset att lärarna gav lektioner till ungdomar om olika saker som pengar och tid och säkerhet, barns utveckling. Väldigt mycket praktiska kunskaper. Och då fick ungdomarna tänka sig, hur vore mitt liv om jag hade ett barn? Och då tränar de ju naturligtvis på att ta hand om den här Real Care Baby innan den togs hem. Men resultatet av den här studien visar ju tydligt att några blev väldigt stärkta av att vilja bli föräldrar. Men de kunde också säga så här, att gärna föräldrar men inte än. Nej. Att jag vill gärna senare lägga det. De förstod att jag behöver först kanske ha boende och säkerhet och allt annat. Att det kostar mycket pengar. Ja. Och några sa också så här att jag känner nog att jag inte klarar av att bli förälder. Att det var för krävande. Både pojkar och flickor som deltog i studien? Det var både pojkar och flickor. Ja. Vi hade ju sammanlagt över 100 studenter som deltog i studien. Okej. Och vilken ålder? Ja, de var från 16 till 20 år. I och med att det var
dåvarande särskola, nuvarande anpassad gymnasieskola. Ja, jag förstår. Och är det här någonting som man generellt gör? Eller är det här bara en enstaka sak som ni gjorde i ert forskningsprojekt? Eller använder man såna här real care Ja, det babies? gör man. Det gör man? Ja, man kan få låna det på ungdomsmottagning och på SUF, kunskapscenter till exempel. Okej. Så att det är ett sätt att få liksom känna på det här och träna på olika färdigheter innan. Det blir mycket mer konkret när man gör det. Ja, Det här är en kunskap som man inte kan läsa verkligen. sig till. Nej, precis. Så att Det tror jag att vi alla kan relatera till. Så När man är fick det. barn så var det ju lite av en chock. Ja, Kanske. så är det ju. Ja. Så jag tänker mig att i den här studien också att det är klart att de här lektionerna var viktiga och samtalet kring det här och hur vore det nu om jag hade ett barn. Men jag tror att det var just det här Real Care Baby som gjorde att det liksom blev liksom, den kunskapen fastnade i kroppen på ett annat sätt. Ja, det tror jag också. Det var inte bara en abstrakt kunskap utan en väldigt, väldigt konkret. Konkret och påtagligt. Ja. Men du, alltså det här projektet då, det är avslutat. Ja. Finns det liksom att läsa för den som skulle vilja läsa om det? Eller är det på gång? Det finns 4 studier publicerade. Ja, okay. Först en liten pilot för att kolla om det gick överhuvudtaget. Det var bara 6 elever som deltog i den. Och de fick bara 6 lektioner. Och då förlängde man ju tiden till den här långa studien då. Så att det blev 13 lektioner och mycket träning med Real Care Baby och ta hem den. Ja. Men sen hade vi både intervjuer och kvantitativ data, både före och efter. Och det som var ganska intressant i den studien var att de ungdomarna som inte visste hur de ville, hur tänker jag kring mitt föräldraskap. Efter den här interventionen så visste de ju. De gick från att inte veta till att veta. Ja, det är ju... Så jag tänker mig att den gav ju de kunskaper. Ja, verkligen. Kommer ni att göra några fler studier av det här slaget? Alltså kommer det någon uppföljning eller liksom... Och det vore ju jätteroligt, men inte för närvarande i alla fall. Nej. Okej. Varför behövs sån här forskning skulle du säga? Därför att framförallt ungdomar med IF har jättesvårt att tänka sig in i rollen som förälder. Liksom man förstår inte hur mycket det kräver och hur mycket kunskaper man behöver ha. Nej. Jag tror att många tänker sig att ha barn det är något gulligt och trevligt. Och man inser liksom inte hur otroligt mycket jobb och ansvar det är. Nej, precis. Alltså, det är ju gulligt och så också. Men det är också väldigt det är både och. jobb. Men det är stort ansvar och man behöver ha väldigt mycket kompetens också. Kunna tolka barnets signaler och kunna tillgodose alla behov och så. Så forskningen hjälper praktiken kan man säga att på bättre sätt förebygga, som du sa inledningsvis, kanske tonårsgraviditeter. Att man är noggrannare med att skydda sig för att inte hamna i ett sånt läge när man har en bråkig bebis. Precis. Ja, jag förstår. Så är det framförallt därför att många ungdomar med IF tänker sig det blir ju ingen universitetsutbildning och så. Och det här med att bli förälder blir ju den viktigaste rollen då. Just det. Det är någonting jag kan bli i alla fall. Ja, just det. Ja, det är ju otroligt tankeväckande, tänker jag. Att föreställa sig hur man ska vara som förälder eller hur det är att ha barn är ju svårt. Och har man då också kognitiva svårigheter så är det ju alltid ännu svårare att ta till sig det där abstrakta. Så det här låter ju som en fantastisk möjlighet att förebygga goda, eventuellt och valda föräldraskap. Så är det, informerade val. Som bygger på kunskap och liksom att det är egna beslut. Ja, precis. Och det är ju också bäst om man tänker ytterligare ett steg då för eventuella barn också. Att de inte har blivit till av en olycka. Nej, de blir till när man vill att de ska bli till. Ja, precis. Men avslutningsvis då, om du fick liksom tänka framåt för framtiden. Vad skulle du tycka är särskilt viktigt på det här fältet? När det handlar om personer med IF och föräldraskap och... Ja, jag skulle tycka att alla anpassade gymnasieskolor borde ha kompetens kring det här med föräldraskap. Jag skulle vilja att det fanns med på alla läroplaner. Alla läroplaner, att man skulle ha en kurs. Ja, det är inte så idag alltså. Nej, det är ju inte så idag. Nej. Har du någon uppfattning om ungefär hur vanligt det är eller ovanligt? Nej, jag vet inte. Nej. Men
Det låter ju onekligen som en jätteviktig sak. Lika viktigt som att kunna ta hand om ekonomi eller sköta ett jobb eller så är ju det här en central del av livet. Och jag tänker på det här materialet som ungdomarna fick ta del av också. Det är ju inte bara att ta hand om en bebis, utan det är ju det här vad allting kostar. Vad kostar det med blöjor och vagn och mat och allt det här? Och hur ska jag tänka kring säkerhet och hårda bordskanter och ute? Och det är liksom så mycket mer. Exakt. Får jag känna på bebisen? Absolut, gärna det. Så berätta, vad kan man göra fel med en sån här då? Man kan till exempel hålla Alice fel. Man kan tappa nacken, vilket gör att, så att du får hålla lite ordentligt. Ja, men det gör jag. Men annars, du kan göra nästan det mesta. Du kan mata, du kan hålla upp Alice när hon har ätit så att hon får rapa. Och du kan byta blöja. Det kan vara så att Alice fryser eller blir för varm. Och då får du ju ta på eller ta av kläder. Och sen behöver hon ju sova också. Ja, hon har ju en fantastisk tyngd. Det är ju så faktiskt som en riktig bebis. Det är som en riktig bebis. Men det som är en stor skillnad, reflekterar jag över, det är ju att hon ligger väldigt stilla. Ja, nu ja, men det gör hon inte om hon är ju inte programmerad nu. Nej. Jag förstår. Då är det ljud och läten. Då är det ljud och läten och rörelse. Ja, okej. Vad verklighetstroget. Det är faktiskt lite fantastiskt. Och nu är ju hon mörk i hyn, men det finns olika dockor. Jag tänker att det finns Real Care Baby med många olika etniciteter. Ja, det gör det. Ja. Det finns ljusa och det finns med asiatiskt utseende och det finns mörka och så att alla ska kunna relatera. Ja, man ska kunna relatera och knyta an till liksom sin bebis. Ja. Jag känner att jag behåller gärna henne. Gör du det? Varsågod. Tack. Och med det så avslutar vi den här soffanintervjun. Tack för att ni ville lyssna, och vill ni veta mer om Eva Randells spännande forskning så sök hennes namn på nätet. Forskning är ju möjlig att få tag i via internet på de allra flesta ställen. Tack så mycket för idag. Hej då!